Funktionen nödbromsning beräknar avståndet till framförvarande bil. Systemet varnar föraren via visuella och hörbara varningar på instrumentpanelen vid risk för en frontalkrock. Om föraren inte bromsar tillräckligt hårt aktiverar systemet bromsarna för att förhindra eller minimera en krock. Systemet kan inaktiveras via multifunktionsdisplayen och återaktiveras automatiskt nästa gång motorn startas.